Det har varit väldigt bra. Det känns som att vi har fått provat oss ordentligt för vi kommer ner till kulturlägren och testat hur det funkar här i fält, och det är väldigt positivt. Vi har hittat bakom oss här kajfronten från ångbåtsbryggan från 1800-talet. Och den består ju då av en spontad front med ett däcke på. Sen så är det två parallella rader med stockar på insidan som har varit avbundna mot fronten genom ett hammarband. Så är hela det här låst med ett morensandlager. Och sen så är det ett rivningslag som ligger på toppen här från Gamla stan som är fyllt med väldigt spännande fynd. Vad är det här för slags sten? Vad tror man att den kommer ifrån? Det är ju förmodligen en trappsten till ett medeltida hus. Kanske klostret som har legat här på Riddarholmen. Och man ser ju ganska tydligt här att man har huggit upp räfflor här för att det ska bli bättre grepp när man går. Det är ju kalksten. Här ser man också en liten annan typ av huggen sten. Mer allmän. Huggen, ganska vanlig huggnadsteknik ser man här. Sedan har vi också här en mera rödaktig bergart. Av mycket yngre art. Förmodligen så har det suttit i ett palats på något sätt. Det har varit antingen en överliggare till en öppen spis eller ett palestradräcke. Nu håller de på och river den här. Det ser väldigt brutalt ut. Ja, det är klart. De får köra på. Alltså, de bygger väldigt solid på den tiden. Och de här spontade stockarna, de går ju långt ner i jorden under oss. Så de får verkligen ta i för att få upp det. Och den här kan ju inte vara kvar. Den måste bort. Ja, absolut. Allt det här måste bort.